ja, efter skiten, bror. Vet du vad som händer? Grand Hotel, svit, bror. Det där det händer. Ska du pressa det, eller? Det är redan, han sa att äschlet. Samtidigt säger jag kraften Jack Barra. Tjena allihopa och välkomna till vår YouTube-kanal. Om jag inte sagt något, handen på fram, jag har käften. Välkomna, på kurat små. Låt mig testa, en sista gång. Dagen, man trodde en boxningsmatch här, jag har pratat. Välkomna till MFB. Idag, vad ska vi göra då, Josef? What the f*** var det där, jag? Jag sa att du hejte dem. Tjena allihopa och välkomna till MFB. Vi har precis öppnat upp. Det består av oss fyra grabbar. Det är vi tre. Sen har vi generalen bakom kameran. Det tar del av mig. Jag heter Hassan. Mitt namn är Mustafa. Och jag är Josef. I alla fall idag ska vi köra en lek som heter Would You Rather. Det är att vi kommer ställa frågor. Som kommer gå ungefär så här. Skulle du hellre göra en tid? Eller så, som man ska motivera så bra man kan göra det. Så, Sergeant. Ska du börja lite rätt, eller? Bro, det är skärmen som räknas, alla. Skulle ni hellre vilja ha sann kärlek eller 10 miljoner? Vad sa du? Sann, alltså solen. Och käften, därför är sann. Ja, riktig. Riktig kärlek. Okay. Eller vad? 10 miljoner? Är det dollar eller kronor? Dollar, vi kör dollar. Dollar! Det står på dig! Ja, det är allt nu! Men ej, dollar eller dollar står? Kan jag börja? Om jag väljer 10 miljoner kommer jag aldrig, alltså resten av mitt liv, få sann kärlek. Nej, antingen du är rik och boy, eller du är fattig och du är en bra kund. Det är slutet på dagen, det viktiga är om det är pengarna som ska styra. Om man sa 10 miljarder, då kan du diskutera. Det är 10 miljoner dollar. 10 miljoner, det är ingenting. 10 miljoner dollar. Det är lallig kärlek. 100 miljoner, bror. Bror, nu är det på YouTube-videos som har 10 miljoner dollar. Vad är det där, ja? Vi kan göra 1 miljard. Du vill bara testa våra gränser. Exakt. Nej, kör 1 miljard. Kossi, bror, oändligt med pengar. Okej, men då så. Hade du varit riktig kärlek? 10 miljoner? Ja. Ja, jag har varit sann kärlek. Bror, 10 miljoner, jag kan fixa det där. Ja, det är inget så här, bro, du ska säga på bror! Vänta, paus där. Bror, kör han snackar som han Jeff Bezos, bror. Han säger 10 miljoner, det är ingenting. Dachri, vad händer, valla? Bror, om du kan fixa 10 miljoner, gör det nu, jag ber dig. Vänta, vad tog du ens? Jag tog sann kärlek. Värsta benan, ja. Värsta benan. Okej, asså. Sann kärlek. Kan vi byta plats, bror? Tänk så här. Ingen har sagt att du inte får barn. Jag sa riktig kärlek, okay. Eller pengar. Du får alltid ha barn, bror. Men tänk dig, du ska ha barn med en fru som du inte ska. Men du kommer aldrig ha någon sann kärlek till dina barn heller. Sann kärlek. Det är sann kärlek, bror. Det går hand i hand. Ja, men jag trodde det här, det var mer så här. Nej, det är nu du trixar lite med frågorna. Det är en man och en kvinna i bakgrunden. Ja, men lyssna. Det viktiga är, antingen du tar pengar eller kärleken. Hur mycket du får, det spelar ingen roll i slutet på dagen. Ja, det slutar upp då. Nej, men jag, på riktigt, ärligt talat. Du väljer sann kärlek. Ja. Okej. Okay. Måste du? Tjock arg, ja. Tjock arg. Säg, jag började säga att du skulle ta 10 miljoner. Det är dollar, va? Ja, dollar. Ja, vi gör det till euro. Nej, vet du vad, vi kör. Jag följer strömmen, bror, den här gången. Walla, du är värsta runda, mannen. Stå på dina egna ben, walla. På gudstånd med strömmen, walla. Riktig hund, walla. Vem är du rädd för? Han är den största benen med en riktig hund. Riktig hund, ja. Riktig nästa, bror. Jag följer strömmen. 10 miljoner dollar. 10 miljoner dollar, ja. Han följer ett av. Bra, 10 miljoner dollar, bror. Men följer du med mig i frågan? 100%. Tjysh, man tror att du sponsrar Red Bull, ja. Är det gott? Summer edition. Är det ny? Det är ny, eller? Jag har inte testat den. Få se det här. Live som jag kommer, okej? Vattenmelon smak. Får jag lukta? Det var malam. Som har lukta, bro. Du hade en. Om du luktar, bro. Nej! Jävla belå. Riktigt avlopp, ja. Det var bra, va? Var den... Vet du vad den smakar som? Zoom to gummi. Nej. Den där gröna melontuggummi när vi var barn som hade de här kärnorna i. Nästa fråga. Att någonting du tänker på, om du ritar det på en tavla eller något, det blir verkligt. Oh. Eller att du ser någonting du inte tycker om, du kan sudda bort det. Ja, det försvinner typ nu den här stolen, du suddar bort den. Människor. Människor du kan sudda bort.
Ja, du tror du fan oss va? 100% där, men jag inte tycker om att där borta bror. Nej, jag tycker jag ritar bror. Ritar? Du ritar i sin svärd. Allt du har i huvudet. Ja, 100% där bror. Jag tänker om du kan sudda. Tänk dig du åker till Donald Trump, du bara suddar bort han. Ja, du ser en, du ser nu, Emin nu är skitjobbig mot dig. Du suddar bort hans mun. Sen när han aldrig saknar tillbaka den. Oavsett vad du tycker om någonting, om du kan rita det. Du kan ändå nu sa du bara Donald Trump bro. Rita bara en stor sten över hans hus, valla, han är död. Ja, ah, det också, ja. Yeah. Jo, du går, valla, du går. Valla, du går. Bror, om jag vill rita, du vet måste göra se nu. Han. Du måste vad jag göra nu. Okay, jag kan både ha en bra tjej och 10 miljoner dollar. Tajze. Valla, jag ritar här 10 miljoner framför mig. Vad ska jag gå ut härifrån? Skulle ni hellre leva i en värld där det inte finns några problem alls? Allt är felfritt. Eller att du styr hela världen? Ge mig makten, bror. Du har mycket ansvar, bror. Du har ingen ansvar. Du gör vad fan du vill. Ja, men bror. Har du sett den där Bruce Almighty? Ja. Såg du vad som hände med han? Nej. Han fick ju superkraft som Gud. Han kunde göra vad han ville. Okej. Okay. Bror, det slutade med att han låg på gatan, bror. Han började grina. Jennifer Aniston ringde han. Alla. Det regnade, bror. Har du sett filmen? Hade ni hellre dejtat en kändis, ni får välja vem? Eller en person du känner som du har crush på? Är det en dejt? Mm. Bara dejt, ja. Det är en dejt. Men vilken restaurang, bror? Det känns... Om du går på en dejt, vilken restaurang? Nej, bror! Håll ditt frågan. Men jag stappar inte, jag vet vem jag ska gå med. Sven, det är min celebrity crush. Jessica Alba. Vet du vad? Jag ska vara en man och brösta den här nu. Det behöver inte vara att det ska vara en tjej. Jag ska gå ut och träffa Leonardo DiCaprio. Ska dejta han, eller? Alla, asså. Vad är det där jag... Josef, kör du. Är det fel att välja träffa en känd? Bror, han sa inte träffa, han sa dejta, bror. Du ska dejta. Vad bror, får jag inte dejta? Vet du vad som händer efter dejten, bror? Vet du vad som händer? Grand Hotel, svit, bror. Sådär det händer. Ska du pressa dig, eller? Det är redan, han sa han f***ade äschlet. Samtidigt säger han kött en jack. Bror, det är inte slivna. Det är inte ens han, det är Johnny Depp. Det är inte samla jag. Gå, bror. Gå, bror. Gå, bror. Gå, bror. Gå, bror. Corona, social distance, det här är, vi ska övervinna. Lyssna, allvarligt talat nu, varför jag tycker DiCaprio, det är såhär, bror, okej, jag ska träffa en tjej nu. Det är inte viktigt för mig. Du har tappat henne, svär på allt. Bror, jag kändis, bror. Kändis? Vem? Får man veta vem? Vilken? Ja, ja. Eller har du flera? Du det är flera, ja. Det är lite svårt. En tjej eller kille? Tjej. Okay. Tror du som Hassan, eller? Okej, på den här dejten, vad är det ni vill få ut? Du. Det är inte vänskapligt, bror. Nej, du. Av DiCaprio, vad är det du får ut? Lära känna. Bro, för att se, alltså på riktigt, det är såhär, bror, det är en människa hela världen har sett i tv-skärmen, men ingen har fått sitta ner med han och prata med han. De som har fått göra det har gjort det. Jag har inte gjort det, jag vill göra det. Jag vill se hur han är som person. Jag tror jag vet vad han försöker säga. Mm. Det han försöker säga är att han vill lära känna han, bror. Alltså menar du lära känna han? Lära känna han, bror. Känna. Skulle inte ni kunna träffa såhär, Cat Williams? Jag vet att ni två i alla fall, ni vill lära känna grejer. Bro, jag håller mig till Jessica Alba, bro. Sitt med Cat Williams, wallah, jag stannar här. Hade ni hellre velat vara kändisar eller en kändisbästis? Ja, vi är redan kändisar och kändisbästis. Den är hetsig. För vet du vad som är bra? Det är om du är kändisbästis, du får uppleva hela kändiskapet, men du är inte i fokus. Exakt. Du kan vara dig själv. Bror, Drelo, han säger, hatar att vara känd. Det är det jag menar, alltså. Så man backar det där lite, man kan förstå. Det är då du kan ha ditt privatliv. Ja, du kan gå ut, du kan åka på, du kan vara ute såhär, i publik och ändå vara dig själv. Ingen ska jaga dig med kameror och, får jag ta bild. Så jag tror, sanningen är jag backar det där mer. Ja, jag backar också det där mer. Ja, har du sugit klart? Nej, men kom igen nu! Okej, vänta, vill du vara känd? Jag följer nästa. Alla skulle vara känd, skitroligt, mamma och sådär. Tänk dig, du är värsta artisten. Du går upp trädet. Jag tror det är kul i början, bror. Jag skiter i, bre. Lev livet, mannen. På Gud, lev livet. Ja, vad ska det vara bästis? Någon skugga, man. Ni är riktig shadow, wallah. Allt belastas på dig om du är känd. Ja, wallah vad?
Jag har ju folk som jobbar för mig, bro. De som jobbar för mig, de tar hand om sånt. Jag jobbar det jag ska göra för att vara känd. Om jag är en artist, jag rappar. Jag gör låtar. Jag uppträder. Ja, och vet du vad vi gör? Vi chillar där, vi tar allt ifrån dig. Varför? Nej. Nej, ni skiter inte i det där, alla. Vi äter, bror. Alla ska äta. Där är Lucifer, bror. Alla ska äta, vad? Ska du ta mat oss? Abo. Där du ser. Kunna prata med djur eller kunna alla språk i världen? Nej, prata med djur. Vet du vad jag kan göra, bror? Jag kan bli som Gandalf, bror. Jag ska komma med en örn, bror. Och alla terminal 5 och alla. Nej, vet du vad? Det är den där, bäst bab. Bror, har du sett våra föräldrar när vi ska resa någonstans, bror? Det är såhär, vi ska ut 6 månader innan avgångstid, bror. Vi ska flyga om 6 månader. Ey, Havra Janat, vad händer, bror? Walla. Här, bror, du snackar med... Jag ska ändra på den här. Kolla hur jag ska ändra på den. Jalla, säg. Kolla. Säg. Vi ser hur ni pratar med djur. Det betyder att ni kan höra djur och ni kan prata med alla. Exakt. Okej. Tänk du... Är hemma nu. Ja. Du sover, bror. Från ingen stad du hör. Det är en spindel, bror. Han är under din säng. Det är en spindel. En 1000-foting. En mygga i din. Han säger såhär. Sitta på ditt låt, bror. Du sover. Du vaknar. Du hör han, bror. Du är ute och promenerar. Du går. Sen en han skriker. Ej, trappa inte på mig. Det är en liten myra, bror. Men, vad ska du göra? Men räknas insekter? Allt. Lyssna inte på dem, alla. Ja, bror, ska vara smart. Okej, men vad sa det här då? Du simmar. En haj på väg mot dig. Du kan inte prata med honom. Men jag kan... Hej! Jo, men de pratar samma språk på så kinesiska. Och vad äter han ändå? Men han förstår inte dem. Tänk dig en haj, han är kines. De här fiskarna, de är araber. De säger kaffe. Jag vet inte vad kaffe är. Skulle ni vara massmördare på riktigt, grabbar? Bror, du är inte massmördare. Varför du snackar med djur? Kolla Ace Ventura, valla. Ja, valla. Han har skitbra. Att vara friendzonad av din crush. Eller att få din bästa vän att bli kär i dig. Va? Din crush. Hon friendzonar dig. Eller att du får din bästa vän att kärle dig. En du har crush på och en som är din bästa vän. Mm. Så antingen du har crush på henne och hon friendzonar dig. Eller en bästa vän som blir kär i dig. Och där du kan själv jobba på det och bli kär tillbaka. Och se henne mer än vän. Jag tror han har lite erfarenhet på sånt. Sanningen. Jag vet inte vad det är. Jag har inga bästa vänner som tjejer. Så jag kan ta det där bara. Men vad är sant, bro? You beta. Grabbar. Jag sitter bredvid en tjej och han har inte tjejvänner. Han vill lära känna Leonardo DiCaprio, bro. Okej, grabbar. Dumbledore eller Gandalf? Vad? Vem hade du helst velat vara? Dumbledore eller Gandalf? Gandalf, bro. Fan är Dumbledore? Gandalf, bro. Vet du vad han gjorde det? Vad är han kan rida på en örn, bro. Han kan rida på en örn. Han hämtar en liten fjäril, bro, från fjärilshuset. Bro, sen han är dödlig. Bro. Ja, bror. Bror, skulle ha haft dess näsa, eller? Dumbledore. Grabbar. Det är f***ing Voldemort, bror. Vilken tjono, valla. F***ing Dumbledore. Alltså, Dumbledore eller Dumbledore-fönster. Kan inte alla avsluta bara. Va? Oh my god, alltså. Vad är limitless-tabletten? Där, bror. Vet du vad? Jag tar den. Bror, vet du säga någonting? Jag tar den. Det finns inte. Bror, är det att aldrig ha familj i ditt liv? Allihopa, tack för att ni kollade på den här videon. Hoppas verkligen vi har entertainat er. Ja. Med att svara på de här frågorna. Tack till generalen för de härliga med frågorna. Och vi vill ge en shoutout till Sid. Det är han som har gjort våran logga. Vår editor. Det är våran editor. Så om ni har gillat hans arbete, skriv det där nere. I beskrivningen kommer vi länka våra Instagrams. TikTok. Det är typ det viktiga. TikTok också. Vi har en bunt följare där. Så shout out till TikTok. Vi kommer börja släppa videos på YouTube lite oftare också. Ja, vi kommer gå igång ganska ordentligt. Likea, subscriba.
sätt på den där ringklockan. Det är där uppe någonstans. Där uppe någonstans tror jag. Det brukar vara det. Nej, den är uppe. Uppe nere. Prenumerera nere. Like också. Kommentera det ni vill se mer av. Vi kan vlogga om ni vill. När vi gör någonting roligt, vi kan ta upp kameran och filma. Skriv det. För vi brukar ändå göra saker. Så ni kan skriva ner det. Kommentera era idéer, ni hjälper oss jättemycket. Kärlek, bara kärlek.